Nej. Vi har en hel del att prata om nu på frukosten, och därför så kommer jag börja och prata lite under tiden vi tar gröten här. Det handlar dels om stallet och korna, och det är dels lite om dagen och sådär. Men till att börja med så vet ju alla här att det begicks ett misstag tidigt på morgonen. Och du får vänta nu, Hampus, snälla. Jag har pratat med Hampus vid sidan av, och vi har gått igenom och allting. Och kor går man inte att hämta själv utan att man säger till någon, och det vet alla. Men vad ville du säga, Hampus, innan jag fortsätter? Hela gruppen, alla farmare, storbonde allihopa. Jag ber om jättemycket om ursäkt för mitt beteende. Att jag inte tänkte utöver vad jag, mina handlingar. Så jag ber om jättemycket om ursäkt. Och det är min andra dag eller tredje dag. Jag hoppas verkligen att ni inte är sura på mig i all evighet. Och förlåt än en gång. Men vi är inte sura, det kan inte du veta. Vi säger till er, vi går och släpper ut korna. Och då förstår jag att du liksom... Det är helt okej, det blir fel. Intrycken av Hampus så här långt är väl att han kan inte sådär jättemycket om farmarlivet. Men jag tycker att man får ha tålamod, för han är ändå snäll och trevlig. Och som sagt, det finns olika sätt, och kanske man får tänka på att man inte står och skriker dum huvud till en person allt för länge. Jag var inte närvarande, Sofie. Hampus hade en upplevelse, du har säkert en annan. Men bara för att markera så kan man säga att det här var fel, gör om, gör rätt. Liksom. Men man kan bli väldigt frustrerad, Hampus. Och det gällde inte att du såg att det är en bräda snett, utan det gällde korna. Och därför så kanske Sofie kände sig ilsk och sa ifrån. Så där, nu har jag sagt vad jag tycker om det. Men jättebra att gruppen som har mer erfarenhet än både dig och mig här. Jag tänker inte be om ursäkt. Men då vill jag att Lina berättar lite mer om hur vi ska göra i stallet. Han kommer säkert göra bort sig på andra ställen. Han springer ju runt och tror att det här är en jävla lekplats. Alltså, jag förstår inte hur han tänker.